Det här är lite om relativ rörelse och tvång. Vi kommer prata en del om referensramar. Så man har en referensram x och y. Som här. Och så ska man uttrycka en vektor RA. Den här lägesvektorn RA pekar till punkten A. Man skulle kunna uttrycka den i ett annat koordinatsystem. X', y' här borta. Som beskrivs som en lägesvektor RB. Och då skulle punkten A ha lägesvektorn RA. Relativt b. Det är helt enkelt den här vektorn. Det vill säga den uttrycker i det här koordinatsystemet. Hur skulle den här lägesvektorn se ut som pekar till punkten a? Jo, den ser ut så. Medan i det förra koordinatsystemet ser lägesvektorn ut så där. Och då får vi den här från vektoraddition. Att ra är lika med rb plus ra relativt b. Och då kan vi derivera den här med avseende på tiden. R prick är lika med r prick b. Plus RAB prick. Och så vidare. Och vi känner igen de här som hastigheterna och accelerationerna. Och det här är särskilt användbart om vi bestämmer att lägesvektorernas baskomponenter här. De här i, j och k. Om de inte beror på tiden. Vilket vi brukar anta att de inte gör. Då gäller de här ekvationerna också för komponenterna. Det vill säga man kan säga att VAX. Är lika med VBX plus VABX. Sen kommer vi prata lite grann om i polära koordinater, kommer vi prata lite grann om accelererade koordinatsystem. Men vi kommer huvudsakligen i de situationerna sätta oss i det som kallas labbsystemet, alltså ett system som inte rör sig med partikeln. Och det här är bara fallet konstant hastighet och vi egentligen på den här kursen tillåter oss att hänga med partikeln. Eftersom den här partikeln som rör sig med en viss hastighet VB så kommer de här hastigheterna att relateras på det här sättet och accelerationerna på det här sättet. Man kan också notera att man skulle kunna vända på det och säga att istället för att uttrycka RA i systemet B så ska man kunna uttrycka RB i systemet A och då får man helt enkelt den motsatta vektorn. Så RA relativt B är lika med minus RB relativt A. Det låter ju rimligt. Men det kan vara bra att titta på den här figuren och komma ihåg det här att det är det här som det betyder. Man växlar på det här sättet. Så nu tar vi ett konkret exempel. SAS Flight 1681, Köpenhamn-Rom, 3 mars 2014. Pilot Wiklund, rapporterade i DN. Jag hade påbörjat stigningen när jag plötsligt fick ett nytt meddelande där flygledningen föreslog att jag skulle avbryta och behålla min höjd. Sen hände allt väldigt fort. Precis när jag avbrutit stigningen ser jag det ute till höger. Det är ett grått turbopropflygplan, målat för att man inte ska se det. Jag räknar till 5. Sen passerade rakt över huvudet på oss. Som planet kommer här, SAS-planet till exempel, som har hastighet VA, då dyker upp ett plan här, som är ritat blått, plan B. Och det ser ut att röra sig så här. Och inte så kanske så där hackigt, men vi tänker oss konstant hastighet. Då är det är hastigheten då från B relativt A. Det vill säga när vi sitter i planet A så ser vi att det här planet far ditåt. Men de flesta skulle förstå att eftersom nosen pekar ditåt så kan det inte vara så att det här planet är på väg ditåt relativt marken. Det vore konstigt, man vet någonting om ett flygplan, man vet hur ett flygplan drivs, att det sällan åker i sidled på det här sättet. Så vi utgår från att det egentligen är på väg i någon annan vinkel, någon annan hastighet VB, relativt marken. Så i koordinatsystemet XY som följer med planet A så ser det ut som att den här är på väg ditåt. Medan relativt marken så är det på väg ditåt. Ibland säger man det att det är den egentliga hastigheten som står i boken. Egentliga eller riktiga hastigheten. Men det är klart, när man har konstant hastighet så är alla koordinatsystem lika berättigade. Det är tröghetssystem. Så egentligen så är den här hastigheten lika giltig som den här hastigheten för B. Det är bara att man måste vara tydlig vad gäller den relativt. Den här gäller relativt A. Och den här gäller relativt marken. Därför har jag ritat den här prickad. För de gäller inte riktigt i samma koordinatsystem. I boken ritar de ibland bägge heldragna. Så sample problem 2.13 är vad är Bs egentliga hastighet BB relativt marken med den här additionsformen som jag tog upp nyss. Och det återkommer då på övningen som kommer efter det här. Och nu lite om tvång. Det här är inte riktigt, det är ett annat kapitel än relativ rörelse, men det finns en viss likhet i att man pratar om någonting rör sig relativt någonting annat. Nu är det en punkt här på ett rep och så sitter en trissa här, det vill säga ett hjul som har en skåra
där det leds ett rep. Och man tänker sig att spänningen i repet här borta på andra sidan inte ändras. Nu ser det samma spänning här, som där. Därför man kan följa det här repet runt så här. Sen är tanken att det sitter fast här. Jag har inte riktigt så tydligt här. Det sitter fast, repet sitter fast här nere. Och då, medan det här är ett rep som sitter fast här och hänger ner dit. Så det här betyder bara att om jag drar i repet så kommer den här åka upp. Den här behåller den här massa M. Och tanken är att den här bruna här, den är fix, den här längden. Medan de här, eftersom det drar här och drar här och drar här, så sitter det fast här. Så ser ni att den här skulle åka upp fram tillbaka så här. Därför att replängden, det finns bara visst mycket rep härifrån till dit. Så man drar här så måste hela ekipaget åka upp. Och då kan man ha det tvång. Tvånget är, replängden är konstant. Inget rep försvinner. Och det verkar väldigt rimligt. Ibland kan det förstås försvinna lite ut i bilden. Men alla förstår, tror jag, att det är inget rep som försvinner. Antalet replängden här är bevarad. Och det kallar man ett tvång. Det vill säga den här reppunkten, den här punkten här. Och den här behållaren, det är en slags förhållande mellan hur de rör sig. Som inte går att ändra på, så att säga. Utan det ges av hur det här är upphängt. Och att repet längden är konstant. Så i formeln så är replängden L, är SA, det vill säga hur mycket den flyttar sig hitåt, plus någon konstant B som vi ska bestämma sen, gånger SM, det vill säga hur långt det är mellan någon fix höjd. Det skulle också kunna vara mellan marken och den här höjden. Men vi tar den här fixa höjden här och mäter den här höjden. Så den här flyttas upp, så kommer det här SM att ändras, och det finns något förhållande här. Sen så det här plus konstant, det finns små bitar här som, till exempel den här biten, som inte ändrar längd. Så de kan vi baka in den här konstanten. Så den här totala replängden L är konstant. Och det kallas ett tvång. Nu kan vi derivera tvånget med avseende på tiden. Så L prick måste vara lika med 0. Vilket bara är ett matematiskt sätt att uttrycka att repet inte ändrar längd. Sen är det klart att ett riktigt rep skulle kunna sträckas eller dras ihop lite grann. Men vi försummar den. Vi pratar inte om deformerbara rep eller sträckbara rep på den här kursen. Så det måste finnas en relation mellan S prick A och MSM prick. Så de här hastigheterna hos den här punkten hitåt och hastigheterna av den här behållaren. Och bara för att sammanfatta lite poängen med ett sånt här, en sån här upphängning är att lite grann ofta att när man drar med en viss kraft här så ser vi att kraften måste vara samma som här, som här, som här. Så om vi frilägger den här trissan så ser vi att det drar uppåt med 3 gånger den här kraften som man drar här. Och det är ofta det som är poängen med något sånt här typ av upphängning. Man kan jämföra med tvång i ekonomi. Till exempel det finns en kurs här som man läser på industriell ekonomi som handlar om just tvång, eller handlar inte bara om. Men det förekommer koncept som elasticitet och liknande koncept i ekonomi där man har, egentligen handlar om att man har en slags tvång. Så om vi tar ett konkret exempel på produkt 1 som är grön och produkt 2 som är blå. Så kanske produkt 1 kanske man tjänar lite mer på. Produkt 2 kanske man känner lite mindre på. Så det här är något tal C som är ett förhållande mellan vinsterna som skulle kunna vara mindre än 1. Men nu har man ofta då i verkligheten så kan man inte bara producera mycket som helst av allting, utan det finns ofta något tvång. Och ett tvång kan vara att produktionstiden är konstant och ena produkten går fortare att göra än den andra produkten. Det är klart att hade den här både tjänat mer pengar och gått fortare att göra, så hade man ju bara gjort den här produkten i princip. Det kan ju finnas en massa andra tvång, till exempel tillgång på material till den här produkten. Men utifrån, om vi struntar i det, så bara den här frågan, hur mycket vinst, så finns det ett tvång på det. Som ges av en annan konstant, D, som är förhållandet mellan produktionstiden mellan 1 och 2. Och då kan man, om man vill ändra det här nu, i tiden, om man vill producera mer än någon, till exempel ettan, då kan man ta och derivera tvånget, precis som i det förra exemplet med trissorna, så kan man derivera tvånget. Får man p prick är lika med 0, eftersom det skulle vara konstant, så ska tidsändringen av p vara 0. Och det är ett förhållande mellan tidsändringen av 1 och tidsändringen av produktion av 2. Så vi kommer sedan att ställa frågan, hur ska man ställa in de här, hur kan man göra så att totala vinsten ökar? Vad är förhållandet mellan c och d så att det gäller? Tänk gärna på det innan vi gör övningen. Och nu kan vi gå till övningen som ni kan titta på via ITS.